Ja, just det. Ja, men det är ju dags för Kåsa-vlogg igen. Det är ju oktober månad och det börjar arta sig med lite vlogg. Och lite novemberkåsan. Va? Hösten är här. Som jag väntar på det här ända sedan i maj. Sen säsongen drog igång typ. Ja. Vad är november utan novemberkåsan och Kåsa-vlogg? Det är ingenting. Vad ska man då se fram emot i höstmörkret? Ja. Ja, nej, men det är väl så. Det är, vi har ju filmat sådana här startintron hela året snart, tror jag. Ja, men inte kommer längre än. Nej, men nu är det fan på tiden att vi drar igång det här. Ja. Den här Kåsa-vloggen. För jag menar, vad är november utan novemberkåsan och Kåsa-vlogg? Ingenting. Det är ingenting. Vad ska man då se fram emot i höstmörkret? Ja. Men vi har ju varit aktiva ändå. Ja, men inte så jättemycket på sociala medier och ingen vlogg direkt. Men nej. Vi har under med. Ja, det är ju... Renovera hemma gjorde vi i vintras och våren. Så därför var det lite sen på det hela. Ja visst, men man är ju som ett träsktroll. Man kommer ju fram nu när det börjar bli höst och blött och jävligt liksom. Mm. Nej, vi har ju varit ute och vingat lite grann. Mm. Vi ändå var det... Ja, vi började ändå säsongen där i... Ja, men det var ju typ i VM-Skövde nästan, kan man säga. Mm. Åkte SCSM på... Efter. På söndag då, för VM gick ju fredag och lördag. Första tävlingen på året nästan. Ja, det var nog då. Ungefär. Ja, hade ju typ åkt 2-3 timmar kanske. Faktiskt, jo, det gick väl rätt okej då tycker jag. Mm. Det var... Fin bana, dammigt, gött. Fantastiskt fin bana, damma jättemycket gjorde det. Vi kuskar runt med husbil till då och jag som kompisar och vi stannade även, du fick träna med Johan Karlsson och Alstebo. Ja just det, du hade ju riktigt kvalitativa dagar. Ja, det har vi till och med lite film på, så det är bra. När jag som var hos Alstebo så att, och är det så att ni funderar på en dureläg någon gång i runt kring Sala Västerås, då ska ni Andreas Alstebo, för han har helt fantastiska äger som han har gjort en riktigt bra durespår på, måste man säga. Lite mer. Men juni, första veckan av semester, då drog vi ju världens Norge-tripp där ju. Eller världens Norge-tripp. Du åkte bil och jag fick cykla. Ja. Men du friade lite då? Ja, var det verkligen det? Ja, du ville ha en bra start på träningen, en riktig kick igång. Ja, lite så. Ja. Och jag har väl faktiskt varit där husbilen. Jag cyklade väl 80 mil då. Mm. Så att egentligen, ja, 7 dagar. Men vi sprang faktiskt 2 dagar också. Mm. Ja, rent då. Mm. Och det var 4 mil löpning då, tror jag. 4 mil löpning och 80 mil cykling. Mm. Det var bra. Bra genomkörare sen. Regnade konstant i Norge, typ. Ja, men det var jättehärligt. Mm, jättehärligt. Nej, det var inte. Men det är ändå fantastiskt. Men det var så jävla fina djur som man gör på den typen. Ja, faktiskt. Faktiskt. Mm. Så det var bra. Sen har vi åkt lite SM, har vi gjort. Åkte alla SM förutom det första och sista, kan man säga. Mm. Första året åkte vi tack vare att jag inte hade ett plan att skulle åka i april där. Nej. Sista åkte jag med att skada mig i Uppsala, så det var lite segt. Men de andra åkte gick ju bra faktiskt. Mm. Relativt bra resultat också. Så lite tråkigt att det vart... Avbrott på det där igen. Faktiskt. Liksom. Faktiskt. Vart var vi? Jo, men vi var ju till Italien och cyklade också. Mm. Det var ju också fantastiskt. Det var ju så, det var en taktisk timeout när jag drog i min hand. Mm. Cyklade jag inte med handen, så jag tänkte att... Och du ville ju åka på lite semester, så tänkte jag att då går vi halva vägen var, tänkte jag. Jag ville ju träna och du ville åka på semester. Mm. Så tänkte jag, det blir bra det. Mm. Då blir det cykelsemester. Som jag cyklar runt Gardahön. Nej, det var faktiskt du som var mest på livet. Ja. Så vi drar väl egentligen igång Kåsa-vloggen från Italien. Ja, visst. Ut i höstmörkret och ut i det blöta sen. Lite mörkerkörning. Just det.
Welcome to Italia, the mother of country of enduro, the mother of country of pizzeria, or probably the best wine of the world. Säger någon då? Vad härligt! Magiskt! Är det en italienare jag håller framför mig? Kanske. Eller försöker? Jag försöker akklimatisera mig till klimatet. Ja. Ta seden dit man kommer. För vi är kör på den här cykelresan, tänker jag. Den här cykelresan är farligare än allt vi har gjort på motorcykeln senaste decenniet. Galna italienare i bil. Ja, men typ så. Ja, oj. Så det blir ju helt fantastiskt det här. Då. Lite enduro-vlogg / cykelvlogg. Ja. Cykelsemester i Italien. Recover av min dåliga hand och mitt halvrisiga knä. Ja, jag tror det. Jag känner redan att det blir bättre. Eller om du bara blir goda drinken. Nej, det blir inte, va? Nej, inte om vi ska hinna runt den där sjön i alla fall. I det här tempot. Va? Nej, jag har inte tid med att hinna runt den där sjön i det här tempot, sa jag. Nej, nu måste vi öka. Då är det väg. Yes. Buongiorno, buongiorno! Tredje dagen i cykelsaden. Amanda börjar känna röven, säger hon, som börjar bli lite... Det börjar verka lite. Och även du. Ja, hon är bara för en så dålig cykel. Nej, känns på, men det... Känns lite, men alltså inte värsta viset. Det är lugnt. Jag tror det kommer kännas bättre idag nu när man akklimatiserar sig till cykeln lite grann. Nej, vilken... Fantastisk utsikt, och då menar jag inte att vi är framför kameran utan att på berget. Det är helt fantastiskt, ja. Och bara en sån här liten cross-onduren och tisdag som vanligt, va? Så när man ser en sån här IP-makt, då tänker man ju på den där. Då tänker man ju på Carioli när han åkte för första åren, man cross-VM när han åkte Yamma 2005 där, vill jag minnas. Eller kanske var 2004 där. Då hade han IP-reklam på jamman. Så jävla främt. Det där har man lagt på minne liksom. Jag tänkte på det nyss att det sket. Det där är ju varumärkesbyggande liksom. Vi är oss redo, va? Ja, nu drar vi. Det här går inte. Ja, välkommen till Riva del Garda. Nu ska vi ta en kaffe här och en macka kanske. Det beror på hur mycket kalorier vi har förbränt här på förmiddagsdopen. Sen så ska vi börja klättra uppåt i berget. Och då vet jag att det kommer bli jobbigt och att humörsvängningarna kan bli total. För dig? Ja, kanske. På grund av dig. Nej då, det är väl bra. Nu ska jag boxera dig uppe i berget här. Klar, Lina med dig. Lina? Ja. Ja, jag har ett gummiband som man brukar ha på Adventure Race. Då kör man ett gummiband. Tjena, tjena. Nu drar jag din kapp. Yes. Så här bra om man inte haft det på länge. Fantastiska vyer. Måste man ju säga. Vem man? Ja, men det är det väl, va? Härligt att få komma hem och få åka på motorcykel. Jag har ju längtat efter hela veckan, haft abstinens. Men min hand har inte varit så jättebra här till Uppsala, så det var en taktisk manöver att åka till Italien och cykla lite grann. Så vi får se hur det funkar idag. Lite oklart, men ja, så småningom.
småningom får man bra också. Det går ändå så pass okej att åka så fina i alla fall för att testa grejer på kontakten och komma ihåg lite till. Det känns fantastiskt att få på smoker igen. Det är liksom... Ja, det är som både honung och rosor i ett och samma liksom. Ja, men vi filmar det i gruppen. Ja, här har vi en intressant detalj. Här har vi gjort någonting som annorlunda nu som vi inte har sett på tidigare cyklarna. Om man har satt en sån här låsbricka istället, vilket är lite high-tech ändå på något sätt. Jag vet inte vad de har för namn egentligen. Nordlockbricka höll ju vid det, för att det är ett företag som heter Pins som heter Nordlock, det som gör dem uppe i typ i Järpen håller de till. Sån här satt ju förut på cyklarna, jämt. Den där passar. Sån här har jag beställt extra bara för att man brukar ju kunna ha någon ingivelse att bryta sönder dem där. Nu ligger det brickor där istället. Någon får gärna kommentera som är mer high-tech, ingenjör, teknisk, produktionsutvecklingsansvarig. Men jag killgissar i alla fall att det här är en billigare lösning än det här bläcket till viss del. Billigare till produktion vet jag inte, men det är säkert billigare i tid, tänker jag. Mm-hmm. Det tar ju mer tid att vika upp den där än att bara ha en bricka som man bara låser. För den här tycker jag är mer fabriks. Okay. Så kastar de där på soptunnan, tror jag. Nej, det tror jag inte. Det är ju lite halvmäckigt att vika upp den där. Så det är klart, det tar ju lite tid. Effektiviserar man. Vart är det full olja? Tror du det? Så då. Så. Och så är det där bläcket då. Mm-hmm. Nej, men och vad gör det där bläcket då? Jo, det där bläcket, du viker ju upp de där två då. Så när muttern sitter där, sen så då låser ju det där bläcket i muttern så att muttern inte kan åka upp liksom. Normalt sett så brukar det var ingen locktight heller på en axel nu. Det brukar ju vara att man brukar låsa med locktight också. Nej, det här är ju riktigt hantverk va. Det är ju fantastiskt. Kul att skruva lite då. Nu när vi ändå är borta med en passet att byta kåpor då. Varför det då? Skulle farsan säga. Jo, det ska jag förklara. Den här då. Port by Sweden Kalle, vet du. Kolla. Kolla vilken kille. Känner ju mig igen. Det är sådana här viktiga saker. Det var snällt. Tack för det. Tack. Det är en liten surprise där i kåpan. Jo, men så här va. Skillnaden på en sån här och den här då. Det är väl att den här är gjuten. Den här är bearbetad i ett stort sånt där aluminiumblock. Mm-hmm. Och det gör den här mycket starkare. Så när man ska fara fram så okontrollerat i buskar och snor, då är den bra och där på tid att den håller lite bättre om man kör i någonting. Men sen, inte att glömma, den är ju jävligt frän. Och vet ni vad det bästa av allt är? Det är att den är svensk tillverkad. Det är fan fräckt det. Det är ingen Hinson-kåpa här, en amerikansk blindbygge, utan det här är ju skånsk. Ingenjörskonst när det blir som bäste. Nu ska jag få dit packningen och inte prata så mycket. Den här killen här hade ju fått sig en liten kyssa. Han är skratchad invändigt av kopplingskorgen. Det är förmodligen för att jag har kört igen till henne. Så att om ni vill ha en sån här asfräck kåpa med en personlig touch. Kanske ett namn eller en symbol på något slag. Korv. Korvhasse har ju en korv på sin kåpa. Korv med bröd. Det kan man få. Man kan få en korv. Man kan få en... Logga. Kalle fixar vad som helst då. Men det här är ju jävligt bra, den där O-ringen istället för den här äckliga packningen som man har använt förut. En annan så här hemlig kåsa detalj, vet du vad det är? Det är att man sätter alltid klämmorna bakåt. Nu blir den lite vrångare att komma åt, men det är så jäkla sällan du ska dra åt någonting, efterdra någonting för nå, på någon moppe motorcykel så här. Vad jag menar att du ska sätta, ska man ha den där, måste ju ha den där bakåt så att man kan köra i dem.
Är ni med? Final touch. Om man når framåt så kan du ju slå in pinnen i dem. Det är lite mindre sannolikhet att du slår i någonting om du sitter sådär. Säger du då? Jo, fint väder. Typ översvämning i de flesta ställena, va? Snön försvinner, men det är lite motcyklotiskt. Nej, och så nu kommer det här jättehärliga, underbara vädret. Det var 25 cm snö uppe på skogen fortfarande, sa Helena Hasse. Uppe på banan. Uppe på banan, så det känns som att vi provar Lottafors under banan istället, tror jag. Ja, jag tror det kommer bra. Bra, det kommer bli vilket fall som helst. Det tror jag. Ja, jag vet. Ride on, ride on, this is Swullo. Jag är jättepepp. Asgött och väl dojen ju. Ja, men god morgon vloggen. Nu är det ju tisdag, det är börjar närma sig om två, om typ en vecka ska vi börja rulla neråt mot Vimmerby. Nu ska jag in på verkstaden lite grann och dona till lite grann med cyklarna. Det blir väl en maratonmäckning idag, tänker jag, men ja, det blir bra. Vi ska väl till och börja lasta lite grann, gå igenom lite elprylar, kolla över diverse saker på hojen. Ja, men gör det final touch. Tänker att jag ska åka en dag till kanske innan tävlingen här, så att, och det blir till att testa lite fjädring. Någon tanke man kanske åker lite jävla och göra det här, för att det är så jäkla mycket snö fortfarande här på skogen. Även om det är bart här hemma, det är verkstaden här, men ja, men häng med in på verkstaden så drar vi och mäcker lite. Hur gick det då igår? Ja, mycket bra. Det var blött, men det var faktiskt ingen snö, så det var skönt. Vi slapp ju åka och vingra in ett hela snöspår, så det uppskattar man ju. Mm. Fina kåsasträckor för förra året. Jättefina. Jo, men faktiskt, mycket var jättefint. Jag tänkte när jag åkte några sträckor, jag åkte den som heter Allsällsträckan, en del av den. Inte allt, eller halva kan man säga. Det var jättefint. Du sa att det broar flöt istället för... Ja, men det var 2006 de hade gjort som bärverk, och så var det hela ströna som är... De här jävla fyrskäringar typ. Mm. De där broarna var ju supertung. Men jag vågade i alla fall inte åka över. Det var någon jävla bäck vi åkte över där som var en å nu nästan. Man såg bara bron mitt ute. Jag åkte upp, satt ut framhjul på en. Då märkte man att bron var efter åkte ner liksom. Så det bara, jag vågade inte åka, köra ner den jävla bäcken. Och djup, den där var ju grisdjup. Det var en och en halv meter från bron ner till vattnet förra året när man åkte kåsan. Alltså. Vingar man ner i bäcken, då får man ju... Bärga cykeln sen. Nej, men så vingrar vi runt där. Så det var jättebra. Lamporna funkar, allting. Allting funkar. Vattentestat först. Mm. Ja, det är inte tät i luftburken. Vi satt och grubblade hur jag ska göra med det här nu. Man sätter ju foam här. Mm. Så här stänker in vatten och så kommer in vatten här. Så från dynan kommer in vatten. Ja, men det är för det. Här sköljer ju det också in i hjärtat. Så här ringde precis Micke på Dala MC. För de FF har ju asbra. Mud foam, som jag kallar det. Det heter säkert nog mycket fränare. Sån med dubbelhäftande, den kan man ju... Den är ju grym att sätta. Klipper man remser och sätter runt. Mm. Tips där. Om inte man vill silvertejpa då, det går det. Men då blir det så jäkla tät istället då. Så att, nu ska vi damma in ett filter här och sen så åker vi upp till Bonnes. Yes, snyggt. Check out. Går det bra där borta?
Ja, det tror jag. Jag tror vi har lite frågor och funderingar. Vi ställer lite frågor. Eller en fråga i helgen. Så, vad åker du på för motorcykel? Är det insprutning eller förgasare? Ja, men vi åker förgasare, gör vi. Vi har en självklarhet, ju, eller? Vi har ju, för dig. Vi har ju filat på den här hela sommaren, nästan. Nej, jag har sparat på den för att inte jag vill ha kört så mycket timmar på den. För att den ska vara relativt färsk innan gåsan i alla fall. Vi har ju åkt 53 år nu, va? 4 år, fjärde säsongen typ. Var ju sugen där förra året i Bollnäsgåsan och åka två takt igen. Men så kände jag, det blir för nätt med tid, så att det, typ förra vintern började vi prata om det. Och så tog jag ut en insprutningshoj, åkte lite grann på den och så tänkte jag bara, TP-in går ju att säkert få jättebra om man mappar den och gör ordningen. Det tråkiga är ju med det att när man håller på och är så jävla nördig som en annan är till viss del, TP-in kan du inte göra så mycket med. Jag testade en TP-i med Getbox på som du kan mappa själv då, men då, jag tyckte inte den var så jättebra faktiskt. Den blir för perfekt liksom, den är för perfekt mappad. Och så är den tillräckligt fet, han blir så jävla rapp så han blir inte lugn nog liksom. Det är där som är nackdelen tycker jag med TP-in, och det är min åsikt det. Men däremot så, när man säger till förgasen så kan du få cykeln mycket snällare och mycket lugnare hela vägen, hela register liksom. Mm. Den som säger något annat, han har fel, för han har inte kört en förgasarhoj på jättelänge kan jag säga. För att jag tänkte exakt likadant själv när jag började åka på TPI och sen så bara, och sen när jag rev av alla TPI-prylar. Och sen bara viktmässigt så är det ju flera kilon mer än TPI-väger kontra förgasaren. Och det säger sig själv, för det ska ju till en hel del saker för att det ska funka liksom. Men du tycker det är värt jobbet att lägga tiden på liksom? Ja, men hade jag haft alla prylar, jag kollar ju lite e-nummer bara, det är ganska enkelt egentligen. Du behöver ha svänghjul, stator, förgasare, insugsfläns, luftburksgummi. Så för att bygga om från en TPI till en förgasare så är det ganska, ganska enkelt, men det är ganska kostsamt. Det kostar ju en slant om man ska köpa allting rakt över disk från din Husqvarna-handlare liksom. Men för de som bara vill åka och är nöjd med det så funkar det? Ja, men TPI:n är ju fantastiskt bra. Det är bara tanka och fylla på olja och köra. Det är lite som ett urverk. Tänker en riktigt fin schweizisk klocka som är lite, det är mer meck för att få den att funka. Den här digitala klockan, den funkar ju hela tiden, men det är ingen känsla igen. Det är ingen känsla, det är inget hantverk alls på samma sätt ju. Var det okej på hojen då, man får fråga? Eller känner du kick satt vi hit häromdagen, ja, vi filmar lite. Rostig krök har vi. Satt hit en AX PH-plåt med länkskydd, titanfotpinnar. Med rejäla hål i så skiten ramlar igenom. Satt hit startknapp har vi gjort här. Åker man fyrtakt, då kan det vara väldigt bra. Fyrtakt, men åker man en hoj utan kick, möjlighet att sätta i kick, så kan det vara väldigt bra att ha en extra startknapp. För att de här startknapparna brukar kunna ge upp om det kommer in vatten eller om det blir väldigt, väldigt kall. Alltså, på vintern har vi varit med om att man har fått bygla för att det blir väldigt kall. Men den ger upp i alla fall. Sen har vi gjort om lite grann emot dem på det som vi alltid har gjort emot. Strömbrytarna satt här. Jag har ersatt det hålet där för oljepåfyllnaden. Oljetanken sitter ju här annars. Tanken sitter ju här nere, men oljepåfyllnaden, slangen går därifrån. Slangen här uppe faktiskt. Men genom att jag tog bort TPI-prylarna så behöver jag inte ha en oljetank. Det är till ditt hojlys alltså? Ja, så att här är ju strömbrytaren. Du har även strömbrytare här framme? Strömbrytaren här är ju för besiktningsljus, där man säger. Okej, just det. Måste bara för besiktningen. Den här är ju även reserv då, så skulle det hända någonting med det major electric system. Då kör jag ju med den här då. Dubbla system då. Svart framskärm. Blända mindre. Jäkligt viktigt när man åker på natten och har mycket lyser på. Skillnad nu, men det vi höll på med när Gunnar var här, då mätte vi ju igenom hur mycket cykeln faktiskt laddar. För att även om det är oavsett om du åker förgasarhoj eller insprutningshoj, så har du ju en spes på att så här mycket ska generatorn ge. Men det där kan skilja i vissa fall ändå liksom. Hur mycket ger den egentligen? Hur mycket spänningsfall får du? Så att det var där vi mätte då. Och det var ju för att veta hur mycket effekt vi kan ta ut ifrån lampan då som vi har. Hojlampan? Ja. Och det är en ny lampa nu mot förra året. Det är ju nästan 180 watt vi kör på. På cykellyset. Och det andra kör på batteripack. Och det är ju på 120 watt. Och det räcker lyser ungefär en timme och 30 minuter. Den här är ju alltså 180 watt. Det är 180 plus 120, det är 400 watt.
Så mycket lyse har jag aldrig haft. Och kommer nog aldrig kunna ha heller det. Det är också en fördel till skillnad mot om du har insprutning. För har du insprutning, då måste du ladda batteriet. Nu går vi nästan break-even. Och det är ju för att jag har kicken. När jag har kicken så har jag liksom inte sån... Jag kan inte ta ut mer effekt ur systemet. Det är annars en helt original. Det är standard. Härligt. Och nu håller du på och lägger om till sommardäck igen då? Ja, vi har ju kört dubbdäck för att det kommer så jäkla dimp med snö här. Mm. Och kan vända odubbat, se hur det känns det skit så får vi väl åka lite till. Annars så ska vi försöka vara så gott som klar. Ja, vi försöker göra klart allting. Ska vi försöka vara klara helgen tänker vi då. Mm. Så att du slipper stressa in i sista, för det gör man alltid ändå. Jag ska sätta i ett Brembo-bromssystem nu. De breakdeck-bromsarna som sitter annars på cyklarna är ju bra nog. Jag har kört 30 timmar med det här. Inte varken koka bromsen eller haft en problem. Så att man är så inkörd på att man har använt Brembo jämt förut så att man vill man använda det liksom. Sen är det italiensk kvalitet. Och till veckan så kommer, då börjar vi ladda upp med, du börjar ladda upp med käk. Och då är det ju kanske inte äta vrål mycket vid få tillfällen, utan äta mycket vid flera tillfällen. Liksom. Mm. Istället för att äta två riktiga mål så kanske man äter fyra mål. Och så går upp klockan tre på natten och äter också. Nej, men annars tror jag inte det är någonting, va? Har du koll på kläderna eller? Jag tror det. Jag packar med kläder i alla fall för nästan alla sträckor. Nu tror inte du kommer byta till varje sträcka, men jag packar med i alla fall. Sen... Har du alltid varje år av några favorithandskar eller glasögon som du måste torka ändå? Om det är bra, då sliter jag inte så mycket på de andra handskarna så har vi handskar till sen. Det är så jag tänker under tävlingen just för att spara på. Okej, det tror jag säkert. Ja, här kanske. Jo, men du vet, du måste göra lyser i tält då ju. Mm-hmm. Yes. Och jag är stömen på så damp när det är bunta upp armaturen och bara hänger på tre kvart. Det är ingen tysk ordning, det ska vara tysk ordning. Det var för snett. Mm. Jo, nej, men så här va. Mm. Så har jag ju gjort patentlösning. Självklart så använder man ju designade armaturer. Mm-hmm. På kåsan också. På kåsan också, ja. Nej, men så här va. Satt och störde mig på det här om dagen och tänkte, fan ska man få upp armaturen? Jag skulle vilja ha satt dem på markisen liksom. Mm-hmm. På något bra sätt. Så då var jag på Biltema och köpte limklämmer. Och så ska jag ett snitt i dem och bocka till dem och så svetsar vi ihop dem så att man får lite vinkel på dem. Du ser att de inte halv är skev och tröker, men det är bara för att jag... Var det där du stod och sprayade häromdagen? Ja, måla på dem lite snabbt. Bara lite snabbt sådär. Jo, nej, men så att de här två armaturen ska sitta på skenan till markisen. Men sen så ska vi till att lasta, så är vi väl över på gång ner till lite Vimmerby snart. Vimmerby? Jag ska till hem nu och snagga till en riktig kåsa mush. Jag vill be om ursäkt för det. Jag har inte känt mig anständig alls, jag har inte haft en mush. Det är i november. Så att nu måste ni till att slipa till en mush, en riktig, red jävla... Kåsa mush. Så syns det där nere. Det blir hårdrock. Yeah. Det kan väl vara runt för.